sätter vi igång. Hej på er allesammans. Mitt namn är Dennis och jag ska hålla en kort presentation av GAPF innan vi drar igång med dagens seminarium. Riksorganisationen GAPF, Glöm aldrig Pela och Fadime, grundades år 2001. Då under namnet Glöm aldrig Pela, men ändrade namnet kort därefter vid mordet på Fadime år 2002 till Riksorganisationen GAPF, Glöm aldrig Pela och Fadime. Organisationen har sedan dess stått på hedersbrottsutsattas sida i Sverige såväl som internationellt och arbetat med den här frågan dag och natt. Verksamheten som organisationen bedriver kan kort beskrivas så på tre stycken separata pelare. Å ena sidan jobbar vi med en stödverksamhet genom det vi kallar för Pela och Fadime stödjouren, där vi ger direkt stöd till hedersbrottsutsatta. En annan pelare är diverse utbildningsinsatser där polis och socialtjänst är några av de utbildar, men även elever ute i svenska gymnasieskolor. Den sista pelaren, det är en som vi får se uttryck för idag, det är diverse opinionsbildande utsatser där dagens seminarium i synnerhet, men även närvaron här i allmänhet under veckan är exempel på det. För mer information om våra evenemang här i Almedalen under veckan så får ni jättegärna ta emot programlag som ni hittar precis utanför dörren. Med det sagt så ska jag lämna över ordet till dagens moderator, chefredaktör på Göteborgsposten och i år även goodwillambassadör för Riksorganisationen GAPF, Alice Teodorescu. Tack så hemskt mycket. Det är väldigt roligt att vara här och och det är ju frågor som är högst aktuella i debatten idag. Och jag tänkte lägga upp det som så att vi ger panelisterna ungefär 2 minuter var att beskriva sina perspektiv på den här frågan. Och sen så har vi ett samtal kring det och senare mot slutet så släpper vi in publiken och vi ska vara klara på 14. Så en kort presentation av er och sedan så får ni ge era perspektiv på frågan. Och vi börjar med Amina. Hej allesammans, tack så mycket. Tack Sara för ditt arbete och GAPFs allas engagemang i de här frågorna. Jag heter Amina Kakabave, jag tror att alla känner igen mig. Socialarbetare, ordförande för varken Hora eller Kuvad och just nu är jag riksdagsledamot för V. Och jag har bedrivit de frågorna, inte bara här i Sverige, utan den dagen jag var 13 år och blev peshmerga i kurdiska bergen, det var på grund av att göra revolution mot familjen, mot moskéerna, mot traditionen och mot regimen i Iran. Och jag har också bott i Irak och Turkiet och jag har själv varit utsatt för detta. Och det innebär inte att man blir slagen varje dag, det innebär inte att man blir bortgift. Det innebär bara dem, eller könsstympar, eller modumsumma operationer. Idag presenterade vi 1100, varken HOR eller QAs undersökning. Inga av de frågorna har vi ställt till ungdomarna. Blir ni slagna? Blir ni bortgifta? Men det räcker att man pratar om deras frihet. Det är som grundläggande rättighet för ett svenskt barn att kunna simma, att kunna delta i aktiviteter, att kunna gå på bio, att kunna umgås med motsatta kön och ibland också kunna i frihet sitta bredvid en klasskompis. Och jag talar om 12-18-åringar. Det är min beskrivning och vi kommer till det mer kanske. Hallå, hej. Linnea Bruno heter jag och jag är doktor i sociologi och våldsforskare. Jag vet tacka så hemskt mycket för att få komma hit. På fritiden är jag också styrelseledamot i partistyrelsen för feministinitiativ. Men min huvudsakliga sysselsättning är alltså att jag är våldsforskare. Och specifikt så är jag intresserad av vad olika former av ojämlikhet betyder för statens hantering av våld. För det gör skillnad faktiskt för förövarens sociala position. Det tycker jag är spännande. Det är lite grann relaterat också till de här frågorna. Men den här har jag med mig till GAPF, min avhandling. Ofridstid, fädersvåld, staten och den separerande familjen. Och det är just i separationskontexten som jag är intresserad av vad som händer. För ofta så fortsätter ju våldet efter separationen. Och det är då det är högst sannolikt att kvinnor mördas i Sverige. Det är när de försöker separera från en våldsam man. Men jag är väldigt glad att få vara här.
Tack för inbjudan, och det är roligt att Hanif är här, tycker jag. Det behövs fler män som engagerar sig i de här frågorna, så att jag ser fram emot det här samtalet. Ska jag säga någonting också om utgångspunkterna för problematiken? Och ska jag säga så här, att jag tycker att det allra viktigaste är att ha ett brottsofferperspektiv på de här frågorna. Alltså för oss som arbetar med, eller de som arbetar med att möta de utsatta, ska jag säga. Därför att det är ju intressant och roligt kan det vara att diskutera begrepp, men det viktigaste är ju, hur stoppar vi våldet? Hur får vi stopp på det här helt oacceptabla våldet? Hur säkerställer vi de universella mänskliga rättigheterna? Rätten till sin egen kropp, att få bestämma om och när jag ska gifta mig med vem. Rätten till frihet från våld. Det är ju det absolut viktigaste, och jag tror att det är en gemensam utgångspunkt för oss. Även om vi kan tycka olika om andra saker. Ja, jag kanske ska stanna där så jag inte blir för långrandig. Tack, jag heter Hanif Bali, jag är riksdagsledamot och partistyrelseledamot för Moderaterna. Mitt engagemang i den här frågan kommer delvis ifrån lite min egen bakgrund. Jag är uppvuxen i en iransk supersekulär familj i Husby. Men även trots att vi var supersekulära och till och med nästan antireligiösa, så stod det mig att det här hedersförtrycket fanns definitivt i den märkelsen. Så märkte man det kanske på ett milt sätt hos min far, men det existerade alltid som en kulturell bakgrund hos honom. Han ansåg till exempel att det var olämpligt för min mamma att prata med främmande män och såna här saker. Och det växte man upp med och sen har fått liksom reflektera i efterhand. Och sen har ju den här debatten då, när det har blossat upp, så Det som triggar igång mig, det är när jag ser en debatt misshandlas. Och det är väl ungefär vad som har skett, nämligen det har varit väldigt mycket whataboutism som har varit så här. Det var en väldigt effektiv metod som Sovjet använde förr i tiden, nämligen att så fort man påpekade en orättvisa där, så då pratar de om, ja, men liksom förtrycket mot svarta i USA då. De bara drar ett annat ämne för att undvika frågan. Och mycket så har det ju varit kring hedersförtrycket i Sverige, nämligen man har pratat om hedersförtryck mot tjejer i utsatta områden särskilt. Och då bara, ja, men det är samma förtryck som på Lidingö, får man höra. Och det är ju sån här whataboutism som har stört mig väldigt mycket och liksom eldat på mitt engagemang i den här frågan. Jag anser, om vi går in på titeln på seminariet, att identitetspolitiken är ju liksom det bästa sättet att svika de här tjejerna. Det vore att gräva ner sig i en sån här identitetspolitisk grop och sen exkludera också, för identitetspolitiken i grund och botten är en extrem osolidarisk tanke, nämligen att du som inte är rasifierad ska inte ha rätt att tycka till i en fråga som en rasifierad drabbas av. Eller du som inte är kvinna ska inte få ha rätt att tycka till om någonting som drabbar kvinnor. Att någon annan ska ha tolkningsprivilegium. Att vi ska sitta och gradera olika socialt utsatta grupper i den märkelsen att, ja, men du har plockat tillräckligt många liksom utsatta poäng, så jag kan inte ha synpunkter på det förtrycket du kanske har. Och det ser jag den stora faran för, att i grund och botten så tror jag på ett samhälle där vi bryr oss om varandra. Och det bästa sättet att slå sönder det är att liksom göra politiken till någon form av tribalism där alla håller sig till sin egen stam och liksom bryr sig bara om sin egen grupp. Och ingen får tala illa om den andra gruppen, för då blir det dåligt. Så det är lite mitt ingångsvärde. Vi ska inleda med just den här frågan om kultur och normer och kön. Därför att i diskussionen som pågår nu om övergreppen på festivalerna så varierar ju uppgifterna kring vem det är som har utsatt de här unga tjejerna. Är det ens relevant att prata om kultur, eller är den minsta gemensamma nämnaren att förövarna är män?
Alltså, mäns våld mot kvinnor vet vi att det är globalt och maktöverordningarna här vi lärt oss, vi i alla fall som från vagan vet det här förtrycket som också han var inne på. Han hade vetat hur pappa försöker förtrycka mamma, och det är också jag som tjej här. Och det spelar ingen roll, tror jag, om man är flickebarn i Kurdistans berg eller Irans Teheran eller i Afrika eller i Turkiet eller i Sverige. Det vet vi. Men sen har den olika uttryck. Och de killar, de män som kommer från andra delar av världen. Vi har så många män här med den, och mina förebilder var persiska och kurdiska män, ska ni få veta, i Iran och Kurdistan. Mina feministiska förebilder var inte Gudrun Schyman eller någon annan i Kurdistan. Jag visste inte ens vad Sverige låg på kartan när morbror Rahman som ville bli imam, men han blev en socialist. Och det var han, min förebild, som bor i Västerås idag, 65 år. Förstår ni? Man ska faktiskt också inte förminska männens. Alltså det finns så många män i den här kampen. Men graden av medvetenhet, till och med vi som var socialister, vi som var feminister. Jag kom till Sverige, jag fick veta en hel del. Själva hedersbegreppet, det är så många invandrade kvinnor och män som inte vet vad det här är. Man säger sharaf och namus, det är på persiska, turkiska, arabiska. Sharaf och namus är det väldigt, väldigt vanligt man använder i annat ämne också. Men så fort flickan eller kvinnan gör något så handlar det om detta. Och det handlar om graden av medvetenhet. De killarna som kommer, det spelar ingen roll. Är de araber, persier, kurder? Det är killar som begår brott. Och det kan vi säga det. Men sen, men är det att de är killar eller är det att de kommer från en kultur där heder har en så viktig roll? Ja, men själva heden på torget, det handlar inte om att de utövar heder på någon annan. De utövar våld mot kvinnor, mot flickor, på grund av att de är uppfostrade på det sättet. Om jag, till exempel i Afghanistan eller Iran, blir antastad av en kille, jag kan inte anmäla honom. För att då säger de att du är en dålig flicka, en dålig kvinna. Varför de antastade inte till exempel Sakina med dig? Och på detta sätt, man hela tiden jämförs med andra, och då går det inte. Jag känner till många av mina vänner som berättar idag för mig. De har blivit antastade, aldrig vågat berätta för mamma. Man blir våldtagen, man till och med gravid i min bil. Folk blev gravida på grund av våldtäkter och man försökte dölja dödade barnen. Så är det. Man kommer från de här kulturerna och därför för männen lär sig aldrig, för att de har rätten. Och på så sätt kan man inte säga att afghansk kille eller en svensk kille, du är båda killar, men våldet är, uttrycker sig på olika sätt. Man måste vara lite försiktig också. Kommer vi att säga att men de är mer våldsbenägna, då blir det också den här debatten, det blir liksom fel. Det är inte så att vissa män är mer våldsbenägna, men de männen lär sig utifrån det kontext de lever i. De säger att du har rätt, du äger Amina genom att du tittar på hennes ögon. Har du haft sex med henne så forever, hon är din. Så har man lärt sig. Och hur ska vi förändra de här killarna? Ja, i Sverige får jag inte ta i din hand som kille om du inte vill. Om nej, ett nej är ett nej. Men även i Sverige är det tyvärr inte ett nej för många svenska män. Och det måste vi lära de här barn och ungdomarna och deras föräldrar och de hem de bor i. De måste få veta. Linnea, vad säger du om det här? Hur mycket är kulturellt och hur mycket är män? Ja, jag vill börja med att säga så här, att det fanns en stor handfallenhet från det svenska samhällets sida. När Pela och Fadime mördades så blev det svenska samhället helt ställt. Visste inte hur man skulle hantera och förstå detta. Det var många förlorade år, mycket förvirring. Numera så är de flesta överens om att det behövs specifika insatser. Det behövs särskilda riskbedömningar när det gäller den här problematiken. Därför att om du är utsatt av hela din släkt, eller nästan hela din släkt, kan finnas vissa som stödjer det, så måste vi göra en annan riskbedömning än om det är bara din ex-partner. De frågorna.
Så det vet vi idag. Vi har väldigt mycket mer kunskap idag och också om att män utsatts, alltså HBTQ-personer utsatts. Så det har ju GAP varit med och bidragit också till att höja. Men sen tycker jag då den här med kultur. Jag skulle kunna ge er en 3 timmars föreläsning om olika kulturbegrepp och hur man ser på det inom olika riktningar inom sociologi och samhällsvetenskapen, men kulturantropologi. Men jag tycker kanske inte att vi ska fastna i den diskussionen. Jag tycker att det viktigaste är att stoppa våldet. Därför att forskarna är väldigt oense om hur man ska teoretiskt definiera heder och förstå det här. Det är min utgångspunkt. Så att jag vill gärna tillbaka till detta. Och jag är oerhört stolt och glad att nu, FI sitter ju ännu inte i riksdagen, men i Stockholms stad så är vi en del av den rödgrönrosa majoriteten. Och tack vare att vi är där, Feministiskt initiativ, så satsas det nu mer än någonsin tidigare på specifikt den här gruppen utsatta, men även våldsutsatta generellt. Men tycker du då att man ska ha generella informationskampanjer som då riktar sig mot alla pojkar och män? Eller ska man vinkla den på något sätt beroende då på vad de har för kulturell tillhörighet? Jag vet inte i vilket sammanhang tänker du. Jag tror att till exempel med de här festivalövergreppen, då har man ju sagt att det är bättre att alla pratar med sina pojkar där hemma. Men om det då, nu råder det ju oenighet kring vem det är som har gjort vad. Men om vi skulle anta att det visar sig att en majoritet har en annan kulturell bakgrund som också används som en legitimering av de här handlingarna, är det då befogat att särbehandla dem på något sätt i information, om vi pratar om ensamkommande till exempel? Det är så här att alla behöver känna till sina rättigheter och vart man ska vända sig om de kränks. Så att det är oerhört viktigt att förebyggande arbete i skolan, att alla, vi vill stärka skolans demokratiska uppdrag, alla, både barn och föräldrar ska känna till sig. Så nu frågar jag om skyldigheterna. Ja, skyldigheter också. Och då är det viktigt, har du inte, jag menar, bor du på ett boende med en massa andra och du träffar inte så många, alltså du har inte dina föräldrar, du har inte, det är klart att du kan behöva en anpassad information om vad det är för lagar och regler som gäller, om att du har mindre kunskap. Det kan vara. Jag tror man måste se på den här frågan i ett extremt kulturellt kontext. Alltså det går inte att titta på den här frågan så här, ja men vi hittar den minsta gemensamma nämnaren. Varför ska man hitta den minsta gemensamma nämnaren? Det låter ju som en fruktansvärt dålig idé. Om jag skulle vilja utforma insatser till exempel arbetslösa, då går jag inte att titta på den gruppen och tänka, vad är den minsta gemensamma nämnare för den här gruppen? Utan då går jag ju titta på, vad är den största gemensamma nämnaren i den här gruppen? Och den största gemensamma nämnaren är ju att de kommer från kulturer i främst Mellanöstern som har haft en historisk, så att säga, extremt manschauvinistisk kultur. Där kvinnan är en skyldighet för mannen att kontrollera. Det finns ett starkt stöd för den här tanken i samhället i brett, att mannen ska göra det. Och jag blir ju extremt provocerad att man reducerar det till det minsta gemensamma nämnaren, nämligen män. För att, som jag känner till, jag har faktiskt inte hört talas om något gång i någon som uppväxt i en annan kulturell kontext. Liksom mördar sin homosexuella son eller mördar sin dotter för att hon liksom inte vill bli bortgift, och hela släkten här i Sverige tycker att men det var ju bra att det här skedde. Det har ju inte skett. Och då är det ju faktiskt rimligt att använda den största gemensamma nämnaren, nämligen att den största gemensamma nämnaren är att man kommer från kulturer där det är särskilt hedersförtryck, där man har en skyldighet att upprätthålla sin heder, och en del av det är att utsätta kvinnor för kontroll och våld, men också pojkar. Och här tycker jag det blir så farligt, för den viktigaste aktören i det här är faktiskt männen. Om man reducerar det till att så här, män är problemet, det är de vi ska ta itu med, då riskerar man att bli av med det viktigaste. Jag tror det är en av de viktigaste anledningarna till att till exempel min pappa
senare i livet släppte det här kontrollerande, och min lilla syster fick växa upp i ganska stor, liksom, väldigt stor frihet, var ju att jag växte till mig och kunde ta en tankestrid mot honom och säga, nej men det är klart att syrran får göra vad hon vill, och lillebrorsan är säkert bög, så du vet, så han ska också göra det. Och att man som då man kan stå upp mot en annan man också, för i det kulturella kontexten så kanske han förmodligen inte respektera min lilla systers åsikt i den frågan. Men om han respekterar mig, då har jag, sure, i en optimal värld hade han lyssnat på min lilla syster också. Men nu stod vi i valet, ska min lilla syster få växa upp i frihet eller inte? Ja, men då får jag väl använda mitt, så att säga, patriarkala privilegium för att se till att det blir så. Det här är alltså en familj som inte är religiös? Nej, det här är en helt icke-religiös familj. Det är det, jag tror man gör en, liksom, det man inte ska göra, det är att reducera den här frågan till en religiös fråga. Det tror jag, jag tror inte det är så konstruktivt, för vi ser den här kulturen finnas även bland kristna araber, vi ser det bland liksom, nästan alla de här liksom, kulturer som finns i Mellanöstern. Därför är det viktigt att just ha det i ett kulturellt kontext, ett samhällskontext, och det försvinner inte bara för att någon passerar en gräns också. Man har ju haft den här idén om att om vi är öppna och toleranta och så kommer det hit folk, bara de passerar gränsen så filtreras allt det dumma bort, och Sverige har någon form av magisk geografisk liksom, egenskap som gör så att människor helt förlorar liksom de här åsikterna som man hade och den kulturella kontexten man levde i sitt land. Tvärtom så är det ju väldigt svårt att ändra på folk. Det är väldigt svårt för människor att byta uppfattningar. Och ju mer mjäkiga vi är, ju mer räddhågsna vi är, ju mer liksom, vi promenerar runt, liksom, går runt liksom, som katten runt het gröt, desto lättare, desto svårare för dem blir det ju att ändra på sig. Amina, vad säger du? Jag instämmer i vad Hanif säger i mångt och mycket. Det är helt sant att precis när vi gjorde den undersökningen i varken Hora eller Kuba, där 44% av de 1100 är med kristna bakgrund, alltså kristna ortodoxa, en del med hinduer och en del med andra judar också. För att det var ju den här festivalen du pratade om, men om man går tillbaka till hederskontexten, där har det inte någon religion, faktiskt. Vi vet att alla religioner är förtryckare, kvinnoförtryckare, historiskt sett har det visat även i Sverige. Men här är det ett sekulärt land, och här har man kämpat i århundraden för allas lika värde. Och därför håller jag med Hanif. Ja, men här från sandlådan, tjejer och killar är tillsammans, medans i våra hemländer vi får inte ens sova i samma rum som våra bröder, för att det kan hända någonting från himlen, kan ge order till brorsan att göra någonting. Så har vi hört, och det är sant. Det får man inte alltid sova i samma rum ensam med sin egen brorsa. Uppfostras man som killar, och fostras man som tjejer på detta sätt, och det är inte bara en familj, en lilla kurdisk familj, nej, i min familj var det inte så, men jag har hört så många gånger. Jag kommer ihåg att när jag ringde och blev peshmerga, jag gick med och åkte med män. Jag vet att min mamma var så orolig om hennes dotter var gravid. Det tog många år innan mamma fick veta att en tjej kan vistas med många killar utan att ens någon vågar. Så här uppfostras våra föräldrar. Och det är sant. Och det är inte bara i lilla Kurdistan. Det har varit i Turkiet. I hjärtat av Istanbul finns de här idéerna, de tankarna. Så på det sättet det är helt sant. Spelar ingen roll om man är i Teheran eller i Libanon. Eller i Indien för den delen. Jag som socialarbetare har omhändertagit bengaliska, indiska flickor. På grund av hedersproblematik. Och det är viktigt. Och när det gäller det här med att särskilda insatser, ja, en av de punkterna tillsammans med Sara och många andra som skrev förra veckan inför det här seminariet med Åsa Regne i måndags. Ja, särskilda insatser till alla boende och alla som kommer. Jämställdhet på
integration, jämställdhet på migration. För att det är där det sker, från första dagen. Fortfarande har vi inte de här insatserna. Det är viktigt att, precis som jag sa, en kille som kommer hit, eller en man, eller en tjej för den delen, de ska få veta att man kan inte ta tag i någons kropp om man inte vill, om man inte är med. Det är förbjudet i Sverige, det är brott. Och det måste man lära dem. Okej, svenska killar ska lära sig, de ska, men de, är ju, de växer tillsammans. Jag verkar i skolor där man får inte sitta. 11-åringar får inte sitta bredvid en kille. Jag säger, varför? Så 3-4 killar, eller 8 killar här innan skolan stängde, de reste upp 12-åringar. Därför att det är haram. Jag sa, oj, vem säger detta? Hemifrån? Jaha, och vilka mer? Ja, de äldre killarna. Och så läraren, jag har träffat många lärare som går emellan för att en tjej ska i alla fall komma så nära som möjligt en kille. När vi gjorde workshop så tog vi om henne för att ha hand om varandra och säga tack för det. Och killarna vägrade ta hand om tjejerna och vägrade titta. Och jag pratar om 11-12-åringar. Så här uppfostras de, växer de i många förorter. Därför behövs det särskilda insatser, ja. Linnea, jag tänker du sa att man i Sverige tidigare när de här hedersvålden eller hedersbrotten kom upp på tapeten så var man liksom lite ängslig och det fanns en viss beröringsskräck för att ta i de här frågorna. Varför är kultur så kontroversiellt i Sverige? Det har ju också riktats mycket kritik mot feminister på vänsterkanten överlag. Att man backar och man relativiserar och just försöker få det här till att handla om mäns våld mot kvinnor generellt. Trots att det finns ingredienser i det här som gör just hedersvåldet till någonting annat, även om man skulle kunna lägga det inom någon paraply under mäns våld mot kvinnor. Varför är vi så rädda för att prata om de här frågorna i Sverige? Jag håller inte med om att vi är rädda. Jag själv skriver ungefär 30 artiklar, tror jag, artiklar om det här. Och jag har också mött utsatta. Jag har ju själv varit utsatt för våld, inte innan någon heder, men annat. Och så hälften av Sveriges kvinnor har blivit utsatta för fysiskt eller sexuellt våld. Och det här är en del av detta då, men också som unga män kan utsättas för. Men det jag skulle säga är att, ska vi se var jag var någonstans som får tappa bort mig. Jo, men när det gäller insatser så, och förorterna, att stärka kvinnors organisering, och vi har nu 3 dubblat stödet till kvinnojourerna. GAP får också pengar till sin stödtelefon. Terrafem, som hade, de ger stöd och skydd på 66 olika språk. De höll på att få lägga ner. Vi har nu räddat dem. Och det är alla de här konkreta insatserna. Jag tycker att det är viktigt att vi fokuserar på det. Och så kan akademikerna hålla på med den akademiska diskussionen. Jag tycker faktiskt att det är så. När det gäller kultur så är det så här att kultur, normer och värderingar, och de rör på sig. Jag tror inte på hokus pokus som någon folksjäl, någon statisk nedärvd essens hos olika folkslag, eller att man är mer våldtäktsbenägen om man är muslim till exempel. Jag tror faktiskt inte på det. Jag tror faktiskt att vi ska släppa det. Hälften av Sveriges kvinnor har utsatts för fysiskt eller sexuellt våld. Det som är problemet är ju när man gör en selektiv kulturalisering av våld. Jag har inga problem att prata om att våld handlar om kultur, för det handlar om normer och värderingar. Självklart, kön handlar om normer och värderingar. Men man gör en selektiv kulturalisering. Man säger, aha, om gärningsmannen heter Mohammed, då är det kultur som är problemet. Heter han Anders, då är det någonting annat. Kanske alkoholism. Det är då man ställer till det. Men kan det inte vara så att vissa handlingar ligger i enlighet med vad som är kulturellt accepterat och vissa andra gör det inte? Som till exempel, så, som du nämnde här, det är inte så ofta som en hel familj understödjer att Anders dödar sin fru, medan det är motsatsen med de här fallen. Alltså att vissa ageranden ligger i linje, andra, och är inte det en skillnad?
Det är klart att det är skillnad och det är ett mycket värre kvinnoförtryck i många andra länder än Sverige. Självklart, det förnekar inte. Ett vanligt missförstånd är att Gudrun Schyman skulle ha sagt att alla män är talibaner eller något sånt där. Det har ju aldrig hänt, utan det är klart att det är skillnad. Väldigt stora skillnader. Du skakar här. Vill du komma in? Gärna. Alltså... Det är så märkligt, för jag sitter i näringsutskottet och vi handlar om våra statliga bolag. Och då motiverar man ju Systembolaget med att ja, men vi har en särskilt dålig alkoholkultur i det här landet. Och för att folk inte ska slå sönder varandra och våldta varandra och för att vi har en sån dålig kultur i det här landet så måste vi ha ett systembolag. Alla andra kulturer klarar av det. Vi klarar inte av det. Så då accepterar man att det finns en särskilt kulturell benägenhet att slå sönder varandra och bli skitpackad i det här landet. Då är det okej. Men sen så tycker man inte att man ska göra det om någon kommer från där jag kommer ifrån. Det blir ju jättemärkligt. Det är såklart att det finns en extremt större risk att någon begår hedersbrott och kontrollerar och förtrycker kvinnor om man kommer från en kultur. Och det du pratar om, nedärvd essens, det är ingen som har dragit ett genetiskt argument här. Man föds inte till hedersförtryckare, man blir uppfostrad till en hedersförtryckare. Och därför är det rimligt att diskutera kulturer. Så man måste särskilja det här. Och det här är problemet med identitetspolitiken. För identitetspolitiken blandar ihop det kulturella och det genetiska. Din hudfärg blir din, liksom, som är genetisk. Det på något sätt ger, kopplas ihop med dina åsikter och din idéuppfattning. Som är någonting helt annat. Och det är det som hela den här debatten kring rasifierad och tolkningsprivilegium och allt det här har resulterat i, att man blandar helt och enkelt, man går nästan till en så här rasbiologisk analys i grund och botten, att men du har en nedärvd essens i och med din hudfärg och därför kan jag inte kränka dig eller därför kan jag inte säga det här till dig för du råkar ha en viss melaninhalt. Det blir helt bisarrt. Och då hamnar man i sån här då försöker man ju komma runt där, men det är män. För det, just att ha en Y-kromosom, det är okej att gruppera, men liksom melaninhalten är inte okej. Och vad sägs om att vi tar bort det biologiska argumentet. Vi köper inte det biologiska argumentet. Det är inget i din biologi som påverkar din moral, dina åsikter, dina uppfattningar. Det är någonting du antingen fostras i eller har bestämt dig själv för att göra. Så i den märkelsen så är det otroligt viktigt att just kulturalisera. För om Anders blir full och slår sönder sin fru, då är det klart att det finns en kulturell kontext i det. Att Anders blir full, det ligger vår, liksom, vi är i spritbältet, vi har haft problem med, liksom, med sprit i det här landet i flera hundra år. Det är inget fel att kulturalisera det. Däremot så måste man ju också då våga göra det. Och det man är orolig över i debatterna hela tiden är så här: vi vill inte stigmatisera en grupp. Men det är ta mig fan det bästa vi kan göra. Det är liksom, stigma är det bästa sättet att korrigera någon socialt. Det ska vara... Det är det hederskultur handlar om. Men så här. Jag ser inget fel att använda socialt stigma för att upprätthålla globala mänskliga rättigheter om frihet för alla. Det är klart att det ska finnas ett enormt socialt tryck på att avvika från den normen. Linnea, vad säger du om det här? Ja, men det var flera saker i det här. Jag tycker också att det här med identitetspolitik, jag kan komma in på det om ni vill, för jag vet vad jag menar, men jag är inte säker på att vi menar samma sak med just det. Men jag skulle säga först att det här med, man pratar ibland om relativisering och så här, och det kan vara ett stort problem. Forskarna Christian och Eva Diesen har gått igenom många tusentals fall då med barnmisshandel, har ju sett att det finns relativisering. Det kan ta sig uttryck till exempel att det kan ta sig uttryck åt olika håll, att dels om det är föräldern då som har misshandlat barnet, man tycker att ja, men det är en skötsam person i övrigt, det här är ju liksom advokat eller vad som helst, liksom väldigt etablerat, så då struntar vi det här. Det kan vara.
Eller kan det vara, ja, men de är ju muslimer, det är ju deras kultur, alltså bryr vi oss inte om det här. Så att det kan tas ut på olika sätt. Och i polisens kvinnoregister, om ni känner till det här, det var flera tusen kvinnor och våldsutsatta som hade försökt kontakta polisen på hjälp. Och då var det olika former av victim blaming där. Det var både kulturaliserande, nej men hon är ju muslim, eller hon är Jehovas vittne, hon är si och så. Alltså bryr vi oss inte. Eller också psykologiserande victim blaming. Nej men hon är ju hysterisk och labil och hon har borderline förmodligen och de här olika problemen. Så att det är ett jättestort problem att våldsutsatta på olika sätt skuldbeläggs för våldet. Och kulturalisering kan vara en del faktiskt i detta. Vi menar ju lite olika saker. Jag säger att det är oerhört viktigt att prata om värderingar. Men jag skulle inte säga att det är specifikt svenska värderingar. Jag tycker att det är bättre att vi talar om det som demokratiska värderingar. Därför att det är ju en sak att uppge i en enkätundersökning att jag är för jämställdhet. Men det hindrar inte att du ägnar all din fritid samtidigt åt att hota och trakassera kvinnor på nätet, att vara våldtäktsman. Det går ihop med detta. Du kan säga jag är för jämställdhet, skryta om svensk jämställdhet och samtidigt agera väldigt sexistiskt. Men återigen, det är ett värre kvinnoförtryck i många andra länder. Det gör jag den första att erkänna. Wow! Om identitetspolitik som har blivit liksom en slagträd för jättemånga som diskuterar. Jag tycker att precis som tidigare sa vi att de har misshandlat den här debatten. För att den är i sig rasificerade. För att du säger att ja, men jag är rasificerade och den här gruppen och det vi bara har rättat om är homosexuella. Jag tycker att det är mer ur rastänkande att ens komma på den tanken. För att jag vet att inom mitt parti, Vänsterpartiet, finns sådana grupper. Och jag är inte med där. Jag tycker att det är viktigt att alla människors lika värde, mycket, mycket större än en enda grupp eller en vita eller det svarta. Alltså bara namnet för mig. Jag blir skräckslagen i Sverige. Då tänker jag tillbaka på alla de feminister i Mellanöstern, i Turkiet, i Bangladesh, i Afghanistan, alla män och kvinnor som skriver om de frågorna. Ingen på hemmaplan. Miljoner människor finns i Turkiet 76. Ingen säger att den här journalisten är rasifierad eller den är sverigedemokrat eller den är blåögd. Förstår ni? Alltså den debatten är så befängt. Jag blev invandrare muslim när jag gick på Stockholms universitet. Jag lovar, ingen sa till mig något sånt. Jag bodde i Sverige i 6 år. När jag hamnade där i den, och helt plötsligt, jag är inte ens muslim. Jag är faktiskt ateist. Men jag är född muslim. Men jag är i alla fall muslim. När jag får brev från rasistiska, fascistiska, så då man använder min muslimhet eller kurdhet. Och det är så fruktansvärt. Och då tänker jag på att när vi hade två forskare från Egypten och från Tunisien och pratade om islamism, om islam som religion och religionerna som påverkar kvinnor. Jag kommer ihåg att där i kyrkan där, vår klubbkyrka, många sa där, men hon pratar så mycket om det. Jag sa, men hon är muslim själv. Ska du rasifiera henne också och säga, men du som är här, du ska hålla käften för att vi är sverigedemokrater. Låt dem prata, det är Hedi Ben Hassan. Hon är en universitetslektor och professor från Tunis universitet. Ingen säger till henne hon är rasist. Men hon kom till det här ön. Så det var nära att svenska blåögda politiker, och hon pratar mycket om det. Förstår ni hela den här debatten? Å ena sidan pratar man om att det är den här gruppen ska prata om det. Och när vi pratar om det så blir vi kallade för rasister. Alltså det är en helt förvirrad debatt. Då säger jag, vad säger man om miljoner andra journalister och författare och kvinnorättsaktivister som gör revolutioner? De har gjort Egypten 2 gånger, i Tunisien, i Iran 79. Det var kvinnor mot, det var muslimska kvinnor gjorde det. Ingen sa någonting om deras slöja. Ni vet att hur många tusentals kvinnor har kämpat mot slöjan i Iran. Du har ju själv fått väldigt mycket kritik internt och förra sommaren i Almedalen så pratade vi mycket om förtrycket som kvinnor i förorten utsattes för.
Varför tror du att du uppfattas som så kontroversiell i de här frågorna i ett parti som kallar sig för feministiskt? Svenska folket generellt sett, ursäkta, inte alla men en hel del. Om det våld inte drabbar dem, bryr de sig inte om. Stockholmsfestivalen drabbade unga svenska tjejer. Prata om rasifieringar, så då skrev alla om det. Invandrarkvinnor, 100 000 idag, jag debatterar med Karin Jodblad på vår seminarium. 100 000 barn och ungdomar, och jag lovar att det finns flera 100 000 bara vuxna som inte kan skilja sig, kvinnor som män, som lever under destruktiva förhållanden på grund av hederskulturen. Och de, det finns flera 100 till. Ingen pratar om detta, och när vi pratar om det så blir vi kallade för rasister. Men när en svensk blåögt, ursäkta uttrycket, drabbas av detta, då ska vi prata om det. De politiker som kritiserar mig, de bor inte i förorten. Deras barn går inte i samma dagis. De går inte i samma tunnelbana. Om de bor där så bor man i ett privilegierat område. Självklart att som socialarbetare kommer bara man jobbar med människor, då fattar man. Men man måste komma lite närmare också dem för att fatta vad det här innebär. Jag köper inte deras argument. Ingen har fått anamma i bloden, i skinnet, med hela hjärtat och hjärnan och kroppen förtryck. Förtryck syns inte, den känns. Och det kommer inte de som säger detta, de relativisterna, känna igen. Låt dem tala om, nu har vi ett problem. Sverige är hela världen. Vi har tagit emot nästan 200 000 människor förra året. De har flytt på grund av förtryck, på grund av barbarier. Inte på grund av den svenska jämställdheten. De har flytt till det. Låt dem anamma, låt dem vara en del av samhället. Inte genom att säga, åh Amine stackars, du är så fin när du är tyst och förtryck. Men när du säger någonting, då ska du banna mig tystas ner. Nej. Vi ska runda av så att ni också får komma in i debatten. Jag förmodar att det är många som vill det. Men du vill replikera. Och sen så också bara lite kort svara. Vad kan man göra politiskt? För det låter som att det ändå är ganska eniga. Och ändå så händer inte så där jättemycket. Och vi har en rikspolischef som pratar om att man inte kan stoppa händer som begår beröring. Kan vi stoppa honom? Ja, alltså, tittar man på, man pratar om hur den här, jag kommer ihåg när den här diskussionen om förtrycket i förorten kickade igång, jag kommer ihåg ett visst citat, det är samma förtryck i Husby som på Lidingö, var ett citat som liksom har fortfarande etsat mig fast, som jag liksom stör mig så otroligt mycket på. Jag tror inte det handlar om att folk inte bryr sig. Jag tror det folk att folk genuint är bara rädda för att nej, men den här gruppen har så pass, liksom, den här är en utsatt grupp, och då vill vi inte stigmatisera den här gruppen. Och problemet med det är just kollektiviseringen, nämligen att man ser det som en grupp, nämligen både tjejen som blir förtryckt av hedersförtrycket, som vill ut ur hedersförtrycket, blir liksom i samma kollektiv som personen som idkar i hedersförtrycket. Och här tycker jag liksom problemet blir, och också från debatten, och det här är ju kanske Feministiskt initiativ varit experter på, just det här med whataboutismen, att man pratar om andra saker och andra former av förtryck när vi försöker för en gångs skull fokusera på det här. Den andra problemet är ju också att i och med att man inte vågar skapa ett socialt tryck, att samhället inte vågar både från liksom politiskt håll sätta ner foten, men också det handlar, politiken kan inte lösa det här bara via staten, utan det måste ju finnas ett generellt liksom samhällstryck mot sådana yttringar. Sen måste man också titta på det brottsligt, för om man landar i analysen att det här är män, då kommer man straffa mannen i hushållet, och så kan man kanske ändra lagen så att det är hedersbrott, och därför kanske det blir några månader extra fängelse som det ser ut nu, om det blir fängelse. Och det är så, men jag tror man måste ändra på sättet man ser på det här. Om det är så att det är ett förtryck som sker från, om det är en
om det är en son som mördat sin syster på liksom tryck av familjen, så finns det inget ordentligt medhjälpsbrott alltså i det här, utan straffet måste och stigmat måste också hamna på fler än någon som är redo. Om du är redo att döda din syster, det är ju ganska jobbigt att göra det, kan jag tänka mig. Men om du är redo att göra det, då är faktiskt 2 års fängelse inte en big deal för dig. Eller 5 år. Eller om du är redo att slå din syster. Som, det borde gå sönder någonting i varje person som gör det. Men om du är redo att göra det, då är det, måste, är det förmodligen så starkt socialt tryck på dig att göra det. Att ta ett sånt straff är ingen big deal. Men om det är så att ett straff som berör någon fler än bara den som ska utföra handlingen, ja, då kommer vi få se helt andra grejer. Så jag skulle vilja se en, liksom, en breddning av det här. Att man ska ha en skyldighet som familjemedlem att ingripa mot hedersförtryck. Och att det ska vara brottsligt att inte ingripa mot hedersförtryck som familjemedlem. Och det vore snarare som man breddar medhjälps... helt enkelt medhjälp till de här typerna av brotten. Det hade, tror jag, skapat ett större, hade varit mer effektivare modell för att komma åt den här typen av brottslighet och det här typen av förtryck. Så det är det var, jag tror från politikens sida vore en mer effektiv lösning. Jo, men tack. Äntligen så börjar vi prata lite konkret politik. Jag tycker det är spännande förslag. Vi har, kan jag säga också, jag har gått igenom GAPS 12 punkter, uppdaterade punkter. Jag har tagit del av den här handboken som ni har, den nya till elevhälsopersonal. Och jag håller med om det mesta där, om de 12 punkterna. Den här handboken är jättebra. När det gäller då, alltså absolut, det ställer ju väldiga utmaningar både på rättsväsendet och på socialtjänstens väldigt familjeorienterade arbetssätt, det här med när det är ett kollektivt förtryck. Hur ska man hantera det? Det finns fler gärningsmän. Det här måste vi lösa på något sätt, bättre sätt. Jag kan säga att vi var för många andra partier i att vi ville kriminalisera barn- och tvångsäktenskap. Och det har ju skett nu. Det går framåt, det går trögt. Jag tror inte att lösningen är att vi ska fortsätta slå på varandra i kulturdebatt. Jag tror att lösningen är konkret politik. Både förebyggande insatser och så när det händer. Om det händer att en ungdom då gifts bort över sommarlovet, försvinner. Då måste ju polisen måste göra resurser. Vi måste ju ge dem då ett uppdrag. Det här är inte acceptabelt. Vi måste hitta, hämta hem, ställa förövarna inför rätta. Vi måste skydda de våldsutsatta. Det är liksom oacceptabelt att det får försvinna en massa ungdomar på sommarlovet. Och det är också oacceptabelt att man ger dispens för barnäktenskap. Och det kommer hit barn som är gifta och de ska bo då tillsammans med sin make och så vidare. Vi accepterar inte det. Vi måste leva upp till barnkonventionen, mänskliga rättigheterna. De universella mänskliga rättigheterna måste vi se till så att de stärks för alla. Det gäller alla. Alla ska känna till dem. Jag vet inte, får jag säga någonting kort om identitetspolitik då? Kort. Mycket kort. Därför att jag tyckte det var en lite spännande fråga det här då. Hur mycket identitetspolitik tål de helt utsatta? Mycket kort då, så är identitetspolitik varken någonting negativt eller positivt. Det kan vara på olika sätt, det beror på hur man bedriver den. Det man brukar förknippa med identitetspolitik, det är ju då att man utgår från egna personliga erfarenheter. Man förknippar det med olika minoriteters kamp för sina rättigheter, för erkännande, för resurser. Det kan också vara en majoritetsgrupp, det kan vara nationalistisk identitetspolitik till exempel utifrån en majoritetsposition, men minoritetsgruppers kamp framförallt. Och det är ju skillnad på ifall man kämpar för att en minoritetsgrupp, min egen grupp som jag identifierar mig med, den kollektiva identiteten, att vi ska ha samma rättigheter som andra, eller om jag kämpar för att vi ska ha mer rättigheter, de andra ska ha mindre, vi ska på något sätt vara privilegierade. Men jag skulle säga så här att olika identitetspolitiska rörelser har bidragit mycket till att vidga demokratin, till att inkludera fler. Och opinionsbildningen kring det här med våld i namn av heder, det kan man också faktiskt förstå som en identitetspolitisk rörelse och i en positiv bemärkelse på många sätt. Problemet är ju för att man fastnar i det här med identiteten, ifall man inte intresserar sig för någonting annat utan man tar mina egna bara subjektiva erfarenheter och så bryr man sig inte om all annan systematisk kunskap som finns, all annan verklighet som finns. Forskning, statistik, man sätter det, nej. Utan det är bara jag och jag är mest kränkt av alla och det är så.
då kan det gå för långt. Representationsfrågan, det är ju så här att vi får inte nödvändigtvis en mer feministisk politik för att vi får en kvinnlig statsminister. Så självklart är politikens innehåll överordnad representationsfrågan. Men jag tycker att representationsfrågan också är viktig. Det är viktigt att se, är vi en helt homogen grupp eller är det lite bland? Det är bättre om vi är blandat, om fler kommer till tals. Fast då utgår du ju från att det finns vissa egenskaper som är kopplade till identiteten. Annars så har ju representationen inget värde. Ja, men det är ju inte självklart. Alltså, jag tycker, det är ju inte svart eller vitt här. Men jag menar, du har ju jättevärdefulla erfarenheter som jag inte har. Jag känner inte till. Det vore väldigt konstigt om vi satt här bara nu fyra helt vita personer som inte har någon erfarenhet överhuvudtaget av våld i namn av heder, eller hur? Och bara satt och teoretiserade kring detta. Det är väldigt värdefullt. Det är olika typer av kunskap. Personliga erfarenheter och sen finns det forskning och annat. Personliga erfarenheter måste jag få komma in och sen ska vi... Tiden går jätte... Jag bara tänkte på konkreta politiska förslag. Som ni vet att balkonflickorna, det hände i förra månad, två flickor blev utkastade. Det finns ett handfull människor, unga flickor eller äldre kvinnor också med invandrarbakgrund som kastas från en balkong. Det är fortfarande inga politiska partier tog initiativ. Vi har skrivit många motioner på grund av det, fick jag också stryk, och det var faktiskt en miljöpartist som lyfte reservationen och vi sju vänsterpartister förra mandatperioden röstade för. Fortfarande det är en gigantisk problematik apropå det, Hanif. Jag är glad för det. Jag hoppas att du driver in i ditt parti, för att i balkonflickorna där släkten är med. Jag har varit i tre områden som socialarbetare där jag bor och i Bredäng i min närhet. Tre flickor sedan 2006 har kastats från 7:e våning, 12:e våning och alla tre, och en också i Botkyrka, Norsborg, förra året. Så fyra flickor känner jag till som har blivit offer för det. Och i Sundsvall, två bröder kastade sin mamma och sin syster, och det kom inte i medier för att de var nykomna från Irak. Det finns jättemånga sådana fall som är mer än 3-4 per år, och de har man inte gjort någonting för. Och det är också jättebra, Linnea, det är också inom precis ditt parti som mitt och alla andra. Vi är väldigt olika, men jag hoppas att det blir en enhet där feministiskt initiativ inte bara pratar om normkritik. För att i förorterna fattar de inte heller vad är det norm. För mig det är att kunna inte bara slöja. Jag träffar så många unga tjejer och säger att det här hindrar mig. Vem pratar för mig om detta? Förstår ni? Normkritik är bra, men den måste beröra de också i förorterna. Inne i stan vet man, är man intellektuell akademiker, det är ju det min rädsla är inom feministiskt initiativ, som mina systrar som går ut och talar om normkritik endast för de som fattar som dem, inte de som vi pratar om. För att alla invandrare, titta många invandrare, kvinnor och män här också, som är intellektuella, som fattar. Men de andra också fattar, men de har de grundläggande rättigheterna, vill bli tillgodosedda, för det vi är här också idag. Vi ser inte alla invandrare drabbas. Och det behövs också en politisk enighet. Vill vi alla ska ta del av de här rättigheterna, eller ska vi särbehandla och relativisera? Det har vi inte råd med. Här har jag redan beställt. Sara Mohammed heter jag och grundare till riksorganisationen GAPF. Jag har tre frågor var och en av er. Korta frågor. Hanif Bali, jag håller med absolut att religionens, alltså religion på det privata planet har absolut ingenting med hedersvåld att göra. Men religionen blandas med politiken, och när vi har politisk islam i dagens värld som vi lever i, och de problem som har uppstått på förorter, det vet vi att det är islamister och det är islamism som försöker implementera sharia-lagar i det svenska samhället och som är lagligt i olika länder som där vi kommer ifrån. Hur kan vi uttrycka oss så att det inte blir fördel för islamister att köra med sin väg och inte koppla bort den här frågan
till konsekvenser till hedersbrottsutsatta. Till Linnea tänkte jag säga, vad tycker du om, eller hur ser du på att män, även män, blir hedersförtryckare och kvinnors delaktighet i hedersvåld? Vi har ju flera mammor som har mördat flickvänners deras dotters pojkvänner. Till Amina vill jag ställa frågan, vad tycker du om det stöd som du har fått i Feministiskt initiativ till exempel? Känner du att du får stöd? Du har ju fått kritik från din egen parti. Vi inom GAP, måste jag säga, jag uppskattar verkligen av hela mitt hjärta ert engagemang för jämställdheten på generellt sätt när det gäller Feministiskt initiativ. Men vi har inte fått det stödet som vi behöver inom GAP. Däremot vi har fått massa debattartiklar där ni har stämplat oss som islamofober, som rasister. Ni har sagt nej till att vi får bidrag från Stockholms stads socialtjänstförvaltning att driva den här frågan. Amina, hur känner du för stöd från feminister och särskilt Feministiskt initiativ i Sverige? Tack. Jag tänker att vi gör så att vi tar de här två frågorna också och så får ni svara på allt som finns inne här. Ja, jag heter Sakine Madon, är kolumnist i Expressen bland annat, där jag skriver en hel del om de här frågorna. Och jag måste bara säga, Linnea, jättemodigt av dig att vara här. Verkligen. Jag tror att du är faktiskt den enda svenska politiker som har blockerat mig på Twitter. Bara det. Men jag tror så här, för att man ska kunna förbättra saker och ting så bör man faktiskt erkänna fel i det förgångna. Maria Hagberg var aktiv i FIs styrelse men mobbades ut för att hon drev just den här frågan, kallades rasist etc. Så att om man då är feminist, bryr sig om den här typen av frågor, varför i hela världen ska man lita på FI? Och så sista frågan. Min fråga är ungefär i samma nivå, men jag vill bara lägga till en annan sak, och det är att jag är lite trött på att hela tiden försöka övertyga våra vänner som borde vara på vår sida egentligen, och göra någonting åt det här. När var det ni bildade 2001, hur många år sedan är det? 15 år sedan stod vi i Sergels torg med en liten mikrofon och skrek och belyste, och då var vi verkligen aliens. Och folk visste inte, och då tänkte vi, ja men det tar lite tid, det tar lite tid. Absolut. Men jag tänker att 15 år senare, tröttsamt att ha samma diskussion. Så jag tycker absolut, jag håller med dig, vi ska prata konkret, men vi måste vara överens. Först erkänna problematiken, annars vi kommer inte med verksamma lösningar. Så min fråga, hur kan vi gå vidare så att vi ska sluta med att övertyga varandra att det här är problemet? Och då vänder jag mig till hela publiken. Det är många specialister här. Hur ska vi gå vidare utan att fortsätta det här? Men det är problem. Korta svar. Du kan börja. Det är så intressant eftersom jag tappade lite din fråga. Kan du bara kort, vad var det? Alltså att hedersvåld finns bland alla religioner. Ja. På det privata planet har jag inte problem. Okej, just det, islamisterna. Så här, islamism är ju en totalitär ideologi. Och totalitär i den märkelsen att den även gör anspråk på det långt utöver det religiösa. Så därför, så att säga, jag är väldigt tydlig på att särskilja islamism och islam. I den märkelsen att islamismen har ett extremt kvinnoförtryckande dimension. En extrem kvinnoförtryckande dimension. Och därför så är det fullt legitimt att prata om hedersförtryck och kvinnoförtryck i form av islamism. I och med att det är en fascistisk ideologi. Som utgår ifrån att kontrollera inte bara kvinnor utan allt går ut. Och det bästa metodiken tror jag för att komma åt dem, det är att se det som organiserad brottslighet i den märkelsen. Precis som man punktmarkerar nazister och som man gör med organiserad brottslighet annars, nämligen man sätter dit dem på allt annat än egentligen det man avskyr med dem. Nämligen som man gjorde med Al Capone, med skattebrott. De bidragsfifflar hur mycket som helst, de här organisationerna. Och staten måste ju också
alltså de här avslöjandena som har gjorts, både i form av att kommunen betalar skolbidrag till de här bedriva sharia-skolor, du har även ungdomsbidrag mot rasism för alla de här islamistorganisationerna. Alla de här som har otroligt naiv inställning. Och man har till och med islamister som bidragshandläggare på de myndigheter som betalar ut de här bidragen. Så jag menar, man behöver någon form av liksom, någon form av haverikommission till det här som rensar upp i staten, och sen när man rensat upp i staten kan man klämma åt dem hårt. Och det gör man, tror jag, främst ekonomiskt. Linnea? Ja, det var ju väldigt många saker här på en gång. Jag ska försöka fatta mig väldigt kort då. Jag är helt ense. Det finns ingen anledning att ge islamister bidrag för organisering. När det gäller pengarna då i Stockholm, så sökte GAPF 800 000 för en stödtelefon. Och det vanliga är att organisationer får 200 000. Jag tror att ni fick mer än så. Ni fick inte riktigt allt ni begärde, men ni har fått pengar. Det var den uppgift jag har fått. Jag sitter inte själv i Stockholms stad, men det är den uppgift jag har fått. Vi har räddat Terrafem, vi har tredubblat stödet till kvinnojour, väldigt, väldigt många andra insatser. Så att jag är oerhört stolt och glad, men jag har också varit... Oj. Hallå? Jag har också varit kritisk till FI. När jag gick med, det här var då det du talar om, den här mobbinghistorien mot Maria Hagberg, heter hon, va? Det var före min tid. Vi är ett ungt parti. Jag gick med 2011. Det var då hade hon hoppat av, vet jag. Och jag vet att hon behandlades illa. Jag känner inte henne personligen så, men jag har förstått att det var liksom en upprivande debatt där. Men det första jag gjorde när jag gick med i FI var ju att samla ihop lite folk som ville utveckla en konkret politik. För jag sa att det duger inte att vi håller på och bara med den här begreppsdiskussionen och liksom tvistar om vad vi ska kalla det här. Utan vi är alla överens om att det här handlar om, det tar sig specifika uttryck, det är liksom unga kvinnors sexualitet ofta som är i centrum, det är ofta ett kollektivt förtryck, och det kan vara väldigt farligt och allvarligt, så att vi kan inte jobba på samma sätt, socialtjänsten så här, familjeorienterat, utan det måste till en massa andra insatser som riskbedömning. Så att vi tog fram en mer konkret politik då, som jag utvecklat. Och jag har också bollat med GAPF, och jag vet att ni har tyckt att det har varit bra saker där. Och nu börjar det bli dags att revidera den politiken igen. Och jag tycker att det är intressant det du sa. Jag var inne och kollade lite på Moderaterna, där fanns inte mycket kan säga. Så att jag välkomnar verkligen, jag hoppas att du kan bidra kanske till att lyfta frågorna i Moderaterna. Det vore jättebra. Okej, vi går vidare. Tack så jättemycket, Sara. Jag vill innerligt tacka dig, saken. Alla ni män och kvinnor, Nima och er som skribenter som har gett er stöd sedan ett år tillbaka. Jag ska säga att det har varit väldigt, väldigt tungt. För att det är ingenting som är värre när dina egna systrar och bröder vänder ryggen om. För att det handlar inte om Amine, det handlar om värdegrund. Så det svenska folket och folk i universell, i kurdiska berger till Latinamerika, och här har man enats om demokrati och allas lika värde. Och när de är under i fara, då finns någon som är feminist i Sveriges riksdag som sticker ut, som utmanar. Pengar till religiösa samfund, det var jag som skrev motionen, och så fort de fick veta att 16 riksdagsledamöter från alla partier, förutom SD naturligtvis, står bakom, då ringer de till alla. Då säger de att Amine, hon är terrorist, hon är islamofob, ni ska inte samarbeta med. Och på så sätt mina systrar i FI också skriver, titta vad hon skrev i etc. Den här Roja med Tehran född, bosatt i, jag nämner henne för att hon har skrivit, och hon kränker på så sätt Amina, döljer sin rasism genom att hävda sin familj är kurder och bor i Kurdistan och är muslimer. Vad kränkande och smutsigt. De systrar är inte mina, men jag vet samtidigt att det finns många som är väldigt, väldigt bra inom alla grupper. Jag har mycket stöd från Moderaterna, från alla, så det ska jag säga. Men tyvärr, av de systrar som förväntas, inte för att stödja Amine, utan stödja de mest utsatta vi pratar om idag.
Det är det som kräver. Så länge som Arezo säger, när vi inte är överens ens om de förtryckta, så kan vi inte heller hitta gemensamma lösningar. Vi är igen där om 15 år. Precis som samarbete och samverkan. Man pratar om och om och om. Och hedersvåldet, man satsar miljoner och miljarder på några år. Men man kommer ingen vart. Och så dessutom ger man pengar till de organisationer som förnekar hedersförtryck. Som säger att det inte finns, men man ger dem pengar. Förstår ni? Det är absurt. Det måste verkligen, det här ska fixas. Och tack så jättemycket en gång för allt stöd för ni och för Sara och Gaf och ni andra som gett stöd. Jag tackar så mycket för att ni kom hit och den här diskussionen lär fortsätta. Tack ska ni ha, panelen. Tusen tack Alice, Amine, Linnea och Hanif Bali. Och tusen tack.